tappen modig kär, som tör ge henne pass. Tar hon en arm? Att hon inte kändes, tänk här mitt ibland oss. Så synd att detta mänske tvingar oss till kamp. Ingenting emot att hon är på herret, men vad helst med maske för det flyt och svamp. Är det slik att kvar officer både snackar snyggt och skoggeler? Helt riktigt! Av damer till perron. Du sa det, broder! Vill det ha bråk och upprör i herr och flotte och kavalleri? Så nämn hönarna. Det var så morsomt. Perron är en toss, norra fjärr som man gär. Ta damar sin med till och roligt kvarter. Med teatret, en stort lur. Hon har kunnat nummer med stridande lår. Hon kan roga i skogen och shoppa hon får. Tack till tacken med ett lur. Men allt kan tyda på hon vill längre än som så. Är det hon som brukar ha må ha bergen i lön. Men helvetes röj, hon har mitt av alla knä. Vi har förständig missa grepp. Och för det förfall som vi morså, horen är väldig innen om. En god officer kan göra det som man vill, men inte allt som smittar försvinner i strid. Vi ser stor på kvinnfolk jakt, men allt det som var är ett nummer på sig. Det är gjort till ett nummer i vårt hierarki. Säger alla, var på vakt. Hon går där det sitter fräckt.